tänker han alltså, börjar han alltid rycka. Så egentligen så är det lite femma varje gång. Och så blir den teknik sen. Så jag vet inte om han hamnar till sådär tekniken blir lite. Det är klart att den är det också. Men kom ihåg, Irmi, Henka. Och sen när ni kastar formen så prova att ta formen plats. Alltså, vi behöver inte kasta varandra så mycket där. Man får det här läget här. Fast Erik står här, om jag försöker kasta honom så blir det lite annat. Så jag har läge rikta här. Och sen står han här, jag ställer mig den här. Du får inte anplatsa dig. Så det är ett bra sätt att få folk att flytta på sig. Ställa sig. Man tar den stol som man inte vill att sitta på. Och så kan ni då ta er lite lugn. Så dra om det här. Och så stänger jag också in härifrån. Så. Det gör att jag har möjlighet att komma bort den faktiskt. Härifrån. Man har möjlighet att stoppa dem. Det är bland det viktigaste när jag tror. Så jag har balans att stoppa dem. Så mycket klockar. Så är det. Vi tar dick jag och måtte. Lite bättre då. Som det kommer inte bli plats. Vi kan köpa det. Det tar så mycket över knäna. Så prova att inte gå så mycket. Så, och för den här första, då behöver jag inte göra så mycket, det räcker att jag kommer ner. Så det handlar mer om att leda partnern för rörelsen så. Och samma sak med ett ord och måttar. Om jag springer omkring på knäna här, då får jag rätt. Det som tar väldigt lång tid. Partnern är så nära. Va? Så jag hinner liksom inte göra en ben, utan han slår när jag bara gör. Så det är ju träningen på sätt och vis. Och så går jag i ora. Därför att ora vill jag gärna kliva upp. Så, ni ser partnern har en rörelse, jag ska göra två. Så då provar jag att från det här läget så glider ut bara. Här. Och så tänker jag att knäna är foten. Så det är snarare från det här läget. Så, när jag kommer. Så flyttar jag upp. Och sen kommer jag ut. Härifrån. Så glider jag från. Irmi igen. Så börjar jag med Irmi. Så. Och måtte. Ora. Det var så jag. Men när partnern slår, såg man nog sig ner. Alltså, jag kan träna såg man nog sig med övning där han slår så. Och gör han det, då är det okej att gå upp. Men om han slår såg man nog sig rätt så är det uppifrån och ner. Och om hans rörelse är så, och min rörelse är så, då kolliderar han. Så vet du, mötespunkten är egentligen den högsta punkten. Så övningen är att låta det fortsätta ner. Snarare än att liksom i det här läget här, och sen så lyfter vi hela partnern. Det tar för lång tid då. Så när partnern slår så kom ner. Alltså, tronen är på väg ner, måste fortsätta ner. Men det ska inte träffa mig då. Det var klokt. Så tjomen kommer. Så. Tre i pockarna. Eller tar i pockarna. Från tjomen. Så partnern får slå. Han får slå här. Så det får vara så. Icke är så att partnern slår. Här. Nu får partnern slå där. Så då måste jag styra det som dit. Så det var övning i att hela partnern så. Det var genaler som tras ut där. Men jag tycker att det verkar lite okoncentrerat. Prova det. Stoppa den. Så för om ni är så här, då blir den för stel. Om partnern så. Men liksom försöker fånga direkt så. För starten är den samma. Jag kan göra ikkyo, eller jag kan göra okunai. Alltså det är ingen skillnad. Jag vet inte vad som händer. Så det jag gör är ikkyo undo. Och så placerar jag den där. Det var från samma hand. Jag så placerar jag den där. Så det är liksom ingen skillnad. Min start är densamma. Det är lite grann starten. Och så ikkyo undo. För ikkyo undo är en sån övning som vi gör. Om och om igen. Om. Om. Alltså, det är liksom sånt tänken. Om och om igen, gör den. Och sen från den så kommer jag till något annat. Eller
Så gick jag under det viktigaste. Tänk han var förut och Jeremia, men vi gick under när jag sitter på. Först delar man deras tid och sen ser man deras kroppen för mig. Det är en ganska bra princip att komma ihåg. Det är väldigt lätt att man antingen bara leder till riktning, ger riktning åt barnet till vänster tid och vad som helst. Eller så försöker man vara på kroppen. Och att verkligen visa och sen se till, det är två saker. Så i den här rörelsen skulle det vara så att här visar jag på vad man ska, här ser jag att kroppen följer efter. Det är två saker då. Först se till att barnen vet vad han ska, och så ser jag till att barnen. Så det är två grejer. Men jag kan inte göra, jag kan liksom inte gå för tidigt på att kasta upp, han vet inte vad han ska. Och om jag bara visar vad han ska, ja men då blir det lite grann så här. Det är klart att Iker och folk gör det oftast som man vill. Och andra människor gör det inte. Och inte alla Iker och människor heller va. Så, men så det är två grejer va. Så det är lite träningen att när det stämmer att barnen är på väg dit, då flyttar jag och så ser jag till. Då blir det ju då blir det en konflikt för barnen. Barnen på väg ut. Så kombinerat då blir det visa och flytta. Så från det här visa och flytta. Då måste jag hinna göra det. Så pappa. Men det är vad ni gör efter att ni räknar barnen. Det här blir väldigt lätt att man liksom. Ja. Det var inte tomt här. Och så gör vi en ljudteknik. Så från det här så, och så liksom släpper man allt. Alltså speciellt när det är gradering så handlar det om att visa motors helhet. Så det som graderar visar inte jämst bara teknik. Det är för sådana gradering så då ska ni bara kunna tekniken. Så det är inte frågan om att liksom bara visa tekniken, det gör man på kulgraden. Det är samma sätt att det är därför det är så påskydd av vilken intressant miljongrad. Men på detaljgrader som ska jag ge för mig då, då ska ni visa något annat. Och ju högre upp i graden är det så desto mer något annat så här. Och då är det kanske då, dels där, hur kolliderar man inte med partner? Hur kan man så att säga vara mitt i rummet när det händer saker? Göra bra tekniker så att partner rör sig bra. Och sen, vad gör ni efteråt? Är det liksom, hela mitt rörelsen efteråt, så att det hänger ihop. Så att när partnern kommer, så från så har jag koll på partnern, han kommer upp, och den fortsätter. Så det vi egentligen gör, är att vi tränar med två personer. Bra för partnern. Så nu är det jättebra, så det är jättebra att träna om 3-4. Och då försöker jag träna, det är inte som att ni tränar, alltså inte så att jag tränar råttor. Det är två personer som attackerar. Så först kommer den ena. Och då är det så här. Jag har lite koll på den andra. För jag liksom vet vad den andra är. Och här får jag veta vad den är också. Jag reser upp och så sen så kommer nästa. Det behöver inte stressa där. Men det är inte gärna. Du får vad jag menar. Så 3-3. Jag vet inte på för mycket. Jag försöker se scenerna här två hela tiden. Och de som attackerar försöker göra den som gör så bra som möjligt. Det är ju inte så. När ni gör det på slutet så använder ni er som ett alltså, slut på träningen. Det är ganska bra att göra 4 gånger. Och så bara hitta en bra liksom. Bra för att det. Det finns en massa tekniska aspekter på det här också. Men då hittar de vad det är det tränar i början. Nu bara vi sätter ihop 4 gånger. Mm-hmm.